Ja, det har jag en del. Jag är trafikborgarråd här i Stockholm. Och det innebär ju att jag är ansvarig för alla saker som händer på våra gator. Våra torg, Järvafältet till exempel också. Mycket cykelgång. Bilarna ska komma fram. Jag är också ordförande för vårt parkeringsbolag Stockholm Parkering. Så jag har liksom alla parkeringsfrågor i mina, vilket jag tycker är bra. För då kan man få ordning på trafiken i Stockholm. Som miljöpartist och om man sysslar med trafikfrågor så är det ju helt, inte helt avgörande. Men det är en otroligt viktig del av hela det miljö- och klimatarbete som vi drivs av att få ordning på. Och då är ju trafikfrågorna, hur får man en fungerande stad när vi ska förflytta oss? Hur gör man med utsläppen från bilarna? Hur får man allting att flyta? Staden är ju som en organism när allting ska liksom fram, och planera det där på ett smart sätt är otroligt spännande. Och då har jag suttit som trafikborgarråd i snart 7 år, och att se det här och se också förändringarna är fantastiskt roligt. Och sen, när det gäller parker, nu har jag ansvar för ett mindre antal parker, för oftast är det ju här i staden stadsdelarna som har det ansvaret. Men jag har ansvar för Järvafältet som är stadscentralpark, och även Kungsträdgården och lite andra sådana här saker. Och det är också otroligt roligt, för det är liksom en liten annan del av den här verksamheten. Det är inte bara att det inte bara ansvar för asfalt, tycker jag. Nej, det tror jag inte. Alltså, under de senare åren så har det byggts i kanterna. Framförallt har man liksom byggt över en del av E18 och så. Det kan man ju göra mer, tycker jag. Man skulle kunna däcka över hela E18 och bygga upp på det. Men annars så är ju det mycket skyddat kulturreservat, stora delar. Vi har Hansta också som är kopplat till det där, som är naturreservat. Så nej, det kommer inte byggas där, men det är liksom nära på. Jag har varit där ett par gånger och tittat. Det är en fantastisk, som på så här bondgård, även man kanske är svårt att kalla det för det. För den huvudbyggnaden där, mangårdsbyggnaden, är ju en ganska maffig sak som inte hör till en bondgård egentligen. Men jättefint 1700-talskåk som ligger där, som vi nu ska rusta upp. Vi har lador och det finns djurstallar och allt möjligt där som har, inte helt men nästan helt, stått oanvända. Och förra budgeten som gäller för det här året så la vi ett stort antal pengar, över 30 miljoner kronor, på att vi ska sätta igång och renovera det här. Vi ska fatta beslut om en verksamhetsinriktning, det vill säga vad ska vara där för något, vad ska hända. För att vi ska inte ha en gård som ligger på Järvafältet som bara står och inte används till något vettigt. Så där pågår det nu ett ganska omfattande arbete för att hitta något smartare. Och om man åker dit och tittar, det är en sak att man ska inte titta åt det ena hållet eller hålla på att bygga förbifarten. Man glömmer bort den. Så åt andra hållet så ser man liksom kåken. Där finns ju lada, den ser inte så rolig ut, och då fixar till den. Det är inte så omfattande arbete som behövs göras. Men den är i ordning, då kommer det se grunden mycket, mycket bättre ut där. Alltså det vet vi inte ännu, för att i första steget så gör man ju åtgärder som ser till att husen står. Som ladan till exempel, det handlar om att fixa till taket så att inte den det blir någon mer skada på den. För det är i grunden en jättefin lada. Men sen är det när det gäller stora boningshuset, som också har fantastiska kvaliteter, så vet man inte det ännu, för att det krävs expertis för att liksom göra de där bedömningarna. När tror du att det blir klart? Det vågar inte jag svara på, men vi har ju nu anslagit medel för det här, och man håller på då att titta på hur man ska se till att, framförallt hur man ska renovera den gamla mangårdsbyggnaden. Men sen de här andra byggnaderna ska man också se till, och vissa av dem, några är ju från 80-talet tror jag, 80-90-talet, och de är väl enklare att få det på. Men, och så har vi djurstallarna, de är ju jättenya, så vissa delar är jättegott skick. Ja, alltså, ni har ju stadsodlingar, man kan ju, det finns olika typer, det finns ju kolonilotterna som stadsdelarna här håller i, och de kan man ju ställa sig kö för att få. Jag tror att det finns, jag tror inte det är kö här ute. Men sen så kan man ju då, det finns ju en diskussion om också på Hästagård i de markerna som är då Järvafältet, om vi skulle kunna få till sånt. Och där så, faktiskt just nu så är det på gång ett
avtal för skötseln av markerna för ett par år framåt. Men där finns det ett utrymme för att vi kan plocka undan ganska mycket mark. Alltså Hästa, eller Järvafältet, det är 250 hektar. Så det finns yta som man skulle kunna använda. Ja, det gör det. Det finns ju en del, man har ju byggt en del, men det som pågår just nu och planeras, det är ju det som är vid Tenstadalen. Grönare Stockholm så ska den rustas, det är ett jätteprojekt, otroligt spännande. Och där så kommer vi också att bygga nya cykelbanor, det finns redan i viss mån, men det kommer att bli pendlingsstråk där, så det är en sån där sak som är på gång. Sen har vi ju såklart, om man nu pratar stadsdelen, vid Spånga station, alla de projekten som är på gång. Det här med cykelbanor som blir asfalt eller grus, vilket är liksom det bästa? Jag tycker att det är ju alltid asfalt för man, är det så att man cyklar dagligen och ska någonstans, då ska det ju vara asfalt, för annars så är ju risken att man är trött och på väg hem från jobbet och cyklar omkull. Sen har vi ju Järvafältet som måste hanteras lite annorlunda, där har vi ett antal grusvägar. Jag tycker inte alla, men de flesta är ju ganska väl skötta och då funkar grus om det inte är liksom ett stråk man ska åka varenda dag. Så det är ju de här stora satsningarna inom Gröna Stockholm som Tensta. Vi har det som pågår i Rinkeby med de olika parkdelarna där. Norra och södra stadsparken, som är, den ena är igång och man håller på och med det ombyggnadsarbetet. Det andra ska hålla på och projektera. Det är också vid Ljus där vi har stråket med kultur som ska läggas ut och kommer ner mot Järvafältet. I sådana satsningar finns ett stort antal som pågår. Här ute eller i Stockholm? Mm. Ja. Nej, men jag hörde ju det som Katarina Lur pratade om, livskvalitet och de delarna. Och det är ju, jag menar, en stad ska ju vara någonting som man verkligen, man känner att man är där, att man är omhändertagen i den bemärkelsen, att man känner sig liksom välkomnad överallt. Det tycker jag är centralt. Sen självklart alla liksom klimatfrågorna, miljöfrågorna, trafikfrågorna, de har sån stor betydelse för alla. Mm. Och sen har vi ju brett spektrum av sociala frågor vi ska också fokusera. Självklart så finns framtiden i förorten. Här bor många unga människor, här bor många kreativa människor. Och det är ju så att Stockholm är en stad som måste vara modern och i framkant. Och då behövs unga kreativa människor. Så det är, jag är helt övertygad om att alla som bor i orten kommer spela stor roll för att utveckla staden på ett bra sätt tillsammans med alla stockholmare såklart. Jag tycker inte man ska peka ut att det är det här som är... Det är olika. Jag tror att vi behöver, Stockholm ska vara väldigt stolt över att man faktiskt kan välja de delar av stan som har olika inriktning, olika människor, och jag tycker att vi ska vara väldigt glada över att Stockholm faktiskt ser ut som det gör. I och för sig, om man tänker sig liksom innerstan, så finns det ju en viss homogenitet där som är skittråkig. Men just den här dynamiken som finns i Stockholm, den kommer ju ut av att det finns så många olika platser som är annorlunda. Och jag tror att det är någonting som vi bör liksom bygga mycket mera på. Sen ska det ju inte vara så att det finns områden där man socioekonomiskt har problematiskt. Det ska vi se till att få bort. Men allting ska inte vara likadant överallt. Allting ska inte vara innerstad. Men den här blandningen, det är den vi kan liksom ha nytta av, som gör staden